Konrad Lugauer tar i och med segern med Ligero Boko sin första seger på Solvalla sedan han blev Solvalla-tränare. Grattis Konrad! Tack ska du ha! Och nu har du vunnit på Solvalla som Solvalla-tränare. Det var min första vinst nu, okej, ja. Det har inte varit så många lopp här i juni. Ja. Nej, jättekul. Alltså, man är alltid klar att vinna loppet, speciellt här på Solvalla. Och så var det också bra prispengar i, så det känns jättekul. Ja, jag förstår det. Du, Leroy Boko, vi stod och förvånades över att han stod i 19 gånger pengarna. Han brukar ju vara favorit nästan varje gång han är ute. Ja, han har börjat väldigt bra sin karriär. Sen hade han lite bekymmer med sin kropp. Därför blev det nästan ingen fyriksäsong alls. Sen jag tyckte jag de första tolopp tävlar han bara så där. Och, ja, det här har vi ändrat lite i träningen och då visste vi inte riktigt hur det skulle falla ut, men han svarar på toppsätt. Ja, det var verkligen bra sätt. Ja, nej, alltså, jag kan bara berömma hästen idag för att ja, han växlades favoriten. Jag gick rätt så snabbt förbi när jag bad honom och sen sputade han fullt in i mål, så det var en grym insats. Du, hur är det att Solvalla tränare? Nytt, men väldigt bra. Alltså, var väldigt bra och fungerar jag väldigt bra där ute i Ekerö. Fantastiska människor runt om mig och kanongård och hästarna trivs också och vi lär oss varje dag och känns bra helt enkelt. Ska du börja prata stockholmska snart? Jag är glad att jag kan någorlunda svenska, så var inte för ambitiös med mig. Det är lugnt. Grattis till det här, Conny. Tack ska du ha. Konrad Lugauer, seger med Leroy Boko.